Hej och välkomna till dagens lektion med mig. Idag tänkte vi prata lite om Sveriges riksdag och det politiska systemet i Sverige. I Sverige lever vi i en demokrati och det allmänna valet hålls var fjärde år. Då har landets röstberättiga, det vill säga de personer som är över 18 år och haft medborgarskap i minst 5 år, möjlighet att påverka vilka partier som ska vara med och påverka i riksdag, landsting och kommuner. Och det är de demokratiska valda politikerna som styr landet. Och då har jag en fråga till er i klassen här. Vad finns det för fördelar med att ha en demokrati i ett land? Ja, Niklas? Fördelen med demokrati är att folket får vara med och styra, vilket gör att det blir mer rättvist och jämställt i samhället. Bra, Niklas. Det har du koll på. Riksdagen består av 349 ledamöter som har valts ut av folket. Dessa platser i riksdagen kallas mandat och fördelas proportionellt utifrån rösterna. Det vill säga, får ett parti 10% av svenska folkets röster så får det 10% av de 349 mandatplatser som finns i riksdagen. Och då är min fråga till er. Har ni någon aning om vad riksdagens uppgift är? Ja, Matilda. Deras uppgift är att fatta beslut i viktiga frågor och stifta nya lagar. Regeringens uppgift är att styra Sverige genom att stifta nya lagar. Dock måste regeringen ha stöd från riksdagen för att kunna genomföra sin politik. Några exempel på vad regeringen gör är att företräda Sverige i EU och genomföra det beslut som tas i riksdagen. Efter att regeringen lagt fram nya propositioner till riksdagen så är det riksdagens tur att fatta ett beslut om den nya lagen ska stiftas eller inte. Utifrån riksdagen fattade beslutet att godkänna den nya regeln så är det regeringens skyldighet att verkställa riksdagens beslut. Det demokratiska systemet som man har idag verkar självklart, men så har det inte alltid sett ut. Det har inte alltid varit så jämställt som det är i dagens samhälle. År 1909 hade majoriteten av alla män med högre ranking rösträtt, och då hade alltså kvinnorna ingenting att säga till om i samhället. Men några år senare beslutade man även att kvinnorna fick rösta. Men år 1921 bestämde man sig att alla kvinnor och män som var myndiga i Sverige skulle få rösta i de allmänna valen. Och så ser det även ut i dagens samhälle. Och då har jag en fråga till er i klassen. Varför är det viktigt att alla får rösta och vara med och påverka i samhället? Ja, Sebbe. Det är viktigt att alla får vara med och rösta, för att alla ska ha samma rättigheter och vara lika värda. Och nu klassen ska ni få en uppgift av mig, och det är att ni ska ut och göra en intervju med en person som har med politik att göra. Hej, jag sitter här med William Eriksson som är statsvetare, och vi tänkte prata lite om Galtanskalan. Ett vanligt sätt att skilja partierna åt är ju höger- och vänsterskalan, men sen så finns det ju även den så kallade Galtanskalan. Jag tänkte om du kunde berätta lite mer om den. Nej, men det kan jag göra. Till skillnad från höger- och vänsterskalan så används Galtanskalan i ett mer socialt och kulturellt perspektiv. Valsidan strävar efter en liberalt och socialt samhälle där individen, miljön och en öppnare invandringspolitik står i centrum. Talsidan förespråkar om nationalism och konservatism i samhället. Till exempel så ska det vara stängd invandring, gamla traditioner ska följas, kulturen ska följas och att lag och ordning är viktigt. Och vilka partier är mest nationalistiskt, liberalistiskt och socialistiskt? Det är en bra fråga. Man kan se här på Galtanskalan att de som är mest nationalistiskt kan man se här nere är Sverigedemokraterna. De som är mest liberalistiskt är lite race mellan Centerpartiet och Liberalerna och Miljöpartiet. De som är socialistiskt är Vänsterpartiet, som man kan se här till vänster. Varför skulle du säga att Galtanskalan är användbar? Galtanskalan är bra, då visar upp en nyanserad bild av partierna. Den fördjupar den vanliga vänster- och högerskalan genom att visa upp partiernas kulturella och sociala värderingar, vilket värderas högt hos väljarna. Hur tror du att det kommer se ut i framtiden angående nästa val? Ja, jag tror att det är så. I framtiden kommer partierna behöva samarbeta och kompromissa för att lösa framtidens problem. Tack för att du tog dig tid att svara på mina frågor. Det var så lite så. Idag står jag här med Stefan Löfven som är partiledare för Socialdemokraterna. Vi ska prata om politiken i Sverige på senare tid samt vad som hände i valet 2018. Skulle du kunna berätta lite om den svenska politiken har förändrats på senaste tiden? Det gör jag jättegärna. Innan valet så var uppdelningen ett borgerligt och ett rödgrönt block. Det som främst skiljer dessa block åt är inställningen till de olika skattenivåerna och storleken på den offentliga sektorn samt de statliga ägandena. På senaste tiden har de svenska partierna i allt fler frågor närmat sig mitten och på den politiska vänster-högerskalan och står inte lika långt ifrån dem. Samtidigt så hålls Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna utanför då deras åsikter anses vara för extrema. För valet 2018 stod det klart att Sverigedemokraterna etablerat sig i en tredje politisk kraft. Varför blev det då problem i politiken och svårt att bilda en ny regering?
Eftersom Sverigedemokraterna ökade med nästan 5 procentenheter från valet 2014 och fick mycket mer inflytande blev det en låst situation mellan partierna då inget block fick en majoritet av rösterna. Inget av de andra partierna var heller villiga att samarbeta med Sverigedemokraterna. Eftersom Sverigedemokraterna ökade med nästan 5 procentenheter från valet 2014 och fick mer inflytande blev det en låst situation mellan partierna där inget block fick majoriteten av rösterna. Inget av de andra partierna var heller villiga att samarbeta med Sverigedemokraterna och därför blev det svårt att bilda en ny regering. Det låter som ett stort problem. Hur löste man det till slut? Partierna fick helt enkelt kompromissa mycket för att det skulle fungera. Det är bland annat på grund av det som dagens regering är en blocköverskridande regering. Och därför var det också svårt att utse en tydlig segrare från valet 2018. Tack för den här intervjun. Tack själv. Ja, nu när ni har varit ute och gjort era intervjuer så tänkte jag att ni kan berätta lite vad ni tror om framtiden och hur det kommer se ut. Sebbe, vad tyckte ni som grupp? Ja, alla i gruppen är enade om att i framtiden så kommer politiken allt mer kretsa kring miljön. Och det kommer behöva ske snabba förändringar i samhället. Till exempel så behöver vi skära ner på våra utsläpp. Och det kan bli höjda bensinskatter och flygskatter för att skära ner på utsläppen av koldioxid. För att bromsa klimatförändringarna så tror vi att man behöver samarbeta med andra länder om globala miljöfrågor. Och om inget förändras kommer det påverka miljontals människor på ett negativt sätt. Så därför är det viktigt att agera. Då slutar vi dagens lektion och vi hoppas att alla har lärt sig någonting. Så fortsätter vi igen nästa vecka.